Tjena. Tredje gången. Så det är lugnt. Man vet vad som väntas. Vi tar det lugnt och så plockar de en efter en. Det är taktiken. Väl samlat fält i täten, det är några som ligger typ 10 minuter 20 minuter före. Och sen har det sista laget går också väldigt bra. Och ligger långt före tidsschemat, säkert en timme före mot vad vi hade beräknat. Men det är 15 grader i vattnet. Det är mulet ute så de blir inte för varma när man springer med våtdräkten på sig. Det blåser ingenting så det är inga vågor. Var det långt tre rötterna där i skogen? Ja. Jaha. Den här cykeln, det kan vara att korgar och lägga kakor i. För första gången är det cykling med i Ötö. 17 kilometer på Ornö för att ge lagen lite mental vila på likadana skärgårdscyklar. Ben har börjat ta slut. Jobbigt när jag drar så där. Ja, lite. Vad sitter du? Vänta. Så, nu sitter jag. Bra. Tjejt. Du därför att vi vinner och att det är jävligt gött att få gå i mål här nu alldeles strax. Nej, men en man tycker man nog älskar man att träna. Om man får en möjlighet i den här miljön så är bara att ta den. Jag vi som ska vara tacksamma att det arrangeras sådana här tävlingar. Ser du hur står det på Patti? Ja, här är underbart. Det är bra. Vi hade ju aldrig kunnat göra en sån här sak på egen hand, utan ska man simma i Stockholms skärgård då blir man påkörd av båtar. Men nu är sjöassistens ute, fantastiskt mycket funktionärer, frivilliga som hjälper till. Och en karta, en snitslad väg framförallt också, en snitslad från punkt väg. Till punkt. Ja, det är helt fantastiskt. Ja, men det är en otrolig kombination av äventyr och idrott och upplevelse. We'll be right back.
tävling är som en mental pungspark. Och det tror jag är väldigt talande för vad den här, hur hård den här tävlingen är.